och välkommen till Svenska världsarv här på TV2. Idag har vi med oss kulturexperten Alina af Solebris von Sørensen. Hej Alina! Hej! Alina är här för att berätta för oss om hur Drottningholms slottsteater kom till. Men det är en ganska intressant historia. Det började med att föregångaren brann ner 1762. Den nya slottsteatern byggdes på samma plats i Löven i Stockholm år 1766. Det var drottningen Lovisa Ulrikas initiativ och ritades av Carl Fredrik Adelcrantz. Oj då, det visste jag inte. Men hur ser det ut inuti teatern då? I salongen fanns målade marmoreringar, konsoler i papier-maché och pilastrar av gips. Scenen har ett avancerat maskineri, helt i trä, som idag drivs för hand. Gångspel, valsar, trummor, lock och rep får det stora maskineriet att arbeta. Det lät väldigt avancerat, experten. Jag minns att jag läste någonstans att den första operaföreställningen där var Psyché och det var en tragedikomedi-ballett. Ja, precis. Av Jean-Baptiste Lully och Francesco Antonio Utini. Sedan fortsatte teaterns glansperiod med hjälp av Gustav III. Just det, det var väl där Glucks senaste opera spelades? Ja, precis. Teatern fortsatte att vara oerhört lyckad fram till Gustav III dog 1792. Efter det mordet användes inte teatern på väldigt länge. Gud, vad tragiskt. En sån fin teater. Men berätta, hur gick det sen? 1921 klev litteraturhistorikern Agne Beijer in genom teaterns dörrar och fann den orörd efter mordet. Efter byte av rep i maskineriet, installation av elektricitet och ljus och varsam rengöring öppnades teatern igen. Ja, det ser man. Vilken upptäckt. Tänk att vara Agne Beijer då. Ja, instämmer. Men hur fungerar teatern i nutid då? I modern tid bjuder den årliga operafestivalen Sommartid på nya produktioner av 16- och 1700-tals opera och lockar stor publik. Sedan 1979 spelar teaterns orkester på autentiska instrument. Men vad visas på teatern då? Jo, men just nu så framförs främst verk av Haydn, Hädel, Gluck och Mozart. Under senare tid även av Rameau. Åh gud, vilket intressant avsnitt det där blev, hörni. Ja, jag får väl tacka Alina af Solebris von Sørensen här då. Ja, varsågod. Ja, tack för infon.